var det friskt. Ja, Glumslöv. Yes, yes. God morgon, Glumslöv. Det är lite kyligt idag. Det är bara 8 grader. Bara klä på sig. Vad sa du? Hur många ska vi överraska här? Här är det 2 stycken. 2 stycken? Det är 2 pågar. 2 pågar? 2 pågar som vi ska överraska. Vi får se om vi kan hitta dem på var de sitter någonstans. Så är guldbiljetten. Va? Hur ser guldbiljetten ut? Oj, oj, oj! Otroligt. Helt otroligt. Nu visste vi bara... Hej, välkomna. Man kanske inte kan ta så seriöst idag, men... Det är ni som är lärare. Får du med dig? Ja. Känner du igen oss? Var kommer vi ifrån? City Idol. City Idol? School Idol. Varför tror du vi är här? För att vi tända lampan här. För det är så här att du har gått vidare till final. Stort kaffis. Kameran är där, så nu får du prata lite. Känns Filip? Det känns bra. Stort grattis. Tack. Så nu får klassen komma den 5 december och se dig i den stora idrottshallen. Ja. Jag vill bara ner där och så höger in. Ja. Ska vi knacka först då? Det är bra med er? Ja. Känner ni igen oss? Ja. Var kommer vi ifrån? Cityidrott. Cityidrott? Ja. Inget annat? Skolidol. Hur många var med på skolidol? Härligt många. Och det är så här att det är en från denna klassen som har gått vidare. Spännande, va? Ja. Och denna gången är det Dario. Oh! Vidare till den stora finalen. Där är kameran. Så där får du titta. Åh, oh, Dario! Hur känns det? Det känns jättebra. Står det när vi ska träffas första gången. Stort grattis. Tack. Hur känns det, Dario? Jättebra. Åh, vad gött. Häftigt, vi kommer heja på dig. Ja, hela klassen är inbjudna till hela finalen. 5 december. Yes. 5 december. Jag fyller den 4. Kom ihåg det. Så Dario och Filip är våra 2 första finalister i Skolidol. Och Kenan, var ska vi nu? Nu ska vi vidare till Västervångsskolan. Västervång? Vi är på Västervång. Västervång. Här gick Kenan på högstadiet. Oj, oj, oj. 69. Riktig rackarunge. Ja då. Busunge. Nej. Ja, det är fint. Och här inne på Västervång så ska vi överraska bara tjejer denna gången. En grupp med tjejer och en soloartist. Så vi får se hur de reagerar. Vi ska se om vi kan haffa dem på en rast eller annars får vi ta i klassrummet ju. Vi får se hur vi gör det. Så vi gömmer undan dem. Sikta nu snäll och tänder. Som vanligt detta, ja, eller som vanligt, jag visste ju ingenting om detta. Hej. Tjena. Hej. Är du bra med er? Ja. De ser väl väldigt sunda och friska ut den här klassen, va? Vad fina ni ser ut. Jättefina. Ja. Ska jag inte vara rädd?
känner ni igen oss? Kanske Daniel? Nej, känner du inte igen kanske? Jag var inte med här. Men vi kommer från Skolidol. Var det många som var med här? Ja. Många hade gått handen. Ska vi se då? Kanske vi ska redovisa resultatet. Det är 3 stycken som har gått vidare från den här klassen. Från vår klass? Men de 3 stycken dansar ihop. Vilka var det? 3 som dansar ihop? Är det 3 som dansar ihop? Ja, vi har gått vidare! Grattis! Vi är vidare! Amanda och Assa. Yes. Så då börjar vi med guldbiljetter. Varsågod. Det var jag. Det var de 3. De 3, Där. Stort grattis, ni har gått till den stora finalen. Som äger under 15 december. Känns det? De står för all information. Så ses vi efter lovet. En gång va? Nej. Tjena allihopa! Hej! Hur är läget? Ja. Är det bra? Vet ni varför vi är här? Ja. Skolidol. Va? Vi ska väl inte göra det så dramatiskt, men stort grattis Isabel till finalen av Skolidol. Kolla här Isabel. Kolla här. Här är ett brev som vi vill att du tar hem. Snyggt jobbat. Och så har du guldbiljetten här. Och finalen är den 5 december i idrottshallen. Och hela klassen är inbjudna att vara med och heja fram Isabel i finalen. Västervåg har faktiskt vunnit 2 år i rad. Så att där har ni chansen att faktiskt vinna 3 år i rad. Och Ahmed var fantastiskt duktig också. Och grymt, grymt jobbat. Så det var jättetufft att välja. Stort grattis Isabel. Bra jobbat. En applåd. Ja. Går vi vidare? Tack så jättemycket allihopa. Ha det så bra. Då har vi då alla tjejerna klara nu. Då har vi Isabel. Ni såg hennes reaktion. Fantastiskt. Det är precis så man vill att det ska vara. Precis. När man överraskar någon, att man blir så otroligt glad. Och sen så hade vi då de 3 tjejerna som dansade. Så det är vår enda dansakt i finalen faktiskt. Yes. Och då har vi Amanda, Assa och Marta som gjorde en grym, grym dans i sin audition. Och nu ska vi vidare till nästa skola. Vilken skola blir det? Och då blir det Alléskolan. Alléskolan! Då väntar vi på... Nästa finalist, Evelina. Precis, som ska få en guldbiljett. Så att vi har en pedagog som är inne och hämtar Evelina nu. Hon har ingen aning om att hon har gått vidare. Ska se hennes reaktion. Sen då kom. Kommer. Åh! Stora finalen! Hur känns det? Ta en god biljetten! Klarar du av den? Stort grattis! Jag tror att jag hade gjort det. Förlåt, det var inte meningen att det skulle bli så. Men det är glädjetårar. Ja, det är klart det. Det är klart det. Hur känns det Evelina? Va? Bra. Jag hörde att du var nervös igår att du visste vem som hade gått vidare. Va? Ja, jag trodde det var Maria. Bra jobbat. Så mycket. Stort grattis.
Har du all information till dina föräldrar och till dig? Ja. Tack så mycket. Det kommer ju snart att filma lite klasser också. Ja. Och berätta vad som har hänt. Ja. Kan du läsa åt dig? Ja. Mannen, varsågod. Vilken sida? 23. Varsågod. Jorden snurrar ett varv som solen under ett år. Samtidigt roterar jorden runt sin egen axel. Jorden midvinter mot sig. Tack så mycket. Jag avbryter en gång till. Ja. Vi har faktiskt flera finalister här. Jag tror att ni inte ska. Jag visste det. Och Evelina har landat. Hej då alla i skolan. Hej då. Nu ska vi till Dammhagsskolan. Dammhagsskolan. Överraska några fler finalister. Selma? Är det filmat? Nej. Nu ska vi dela ut guldbiljetten till Edona. Edona på Dammhagsskolan. Vi väntar på att hon ska dyka upp här. I dörren. Här har vi en ny vinnaren och finalisten i skolidol. Stort grattis. Hur känns det? Bra. Där får du prata. Känns det, Dona? Det känns jättebra. Hade du förväntat dig det? Nej. Ja. Här inne har du all information när vi ska träffas första gången. Ja. Nu får du springa in till klassen och så får ni berätta vad som har hänt. Ja. Så kommer vi in och filmar. Tack. Snart. Hejdå. Hejdå. Hej. Ska vi lämna tillbaka? Fick alla. Hallå, Asla. Förlåt att vi stör. Vi vill bara dela ut guldbiljetten till den här damen. Titta, det är rätt. Stort grattis. Åh, Malinda. Kameran nu. Känns det? Bra. Är du glad eller? Du ser inte så glad ut. Jo. Stort grattis. Vi går vidare mot seminarieskolan. Då har vi två biljetter kvar som är till... Sista två biljetter. Sista två biljetterna som går då till seminarieskolan. Och då är det Julia och Alice. Julia och Alice. Ska vi ha en riktig överraskning till Julia. Ja. Och Julia har väl ingen aning om att hon ska gå vidare? Nej. Jag tror inte hon har räknat med någonting. Nej. Och sen får vi se hur vi gör med Alice, om vi stormar hennes klassrum eller om vi, hur vi överraskar henne. Vi får se. Men nu går vi till seminarieskolan. Nu ska vi gå till rektorn och så ska vi sätta oss där för att spela in. Vi ska överraska Julia så att Julia, rektorn, kommer gå in och kalla in henne precis som att hon har gjort någonting fel. Och så kommer jag och Kenan att sitta inne hos rektorn och ge guldbiljetten. Vi gjorde det förra året också med Melvin på Västervång, så att det ska bli kul att se hur hon reagerar. Hur känns det nu, Kenan? Det känns jättebra. Nu väntar vi på rektor Peter har gått upp, va? Ja. Rektor Peter har gått upp för att hämta Julia, för nu tror hon att hon har hittat på något som inte är bra. Och redan på idrotten så hade... Idrottsläraren Markus förberett henne, eller frågat henne, vad är det som har hänt, för rektorn ville prata med dig. Så det blir en rejäl överraskning. Kommer nog lite tåra också snart, tror jag. Hon har ju tjatat hela veckan när resultatet kommer. På, hon ville ju klä upp sig riktigt fint.
Grattis Julia! Hej! Tack! Hur känns det? Jättebra! Vad tänkte du när Peter hämtade dig? Jag tror jag gjorde någonting. Nej, helt rätt. Nej, du har gått vidare till finalen. Här är din guldbiljett som du har tjatat hela veckan. När kommer det? När kommer det? Oh my god! Känns det bra? Ja, jättebra! Stort grattis! Tack! Där är kameran, får du säga. Här är din guldbiljett, så ska du ha lite information. Okay. Här inne står det allt när vi ska träffas första gången. Okay. Och få lite info till dina föräldrar. Mm-hmm. För där ska de skriva på lite. Så lämna det där hemma, så läser ni det tillsammans. Så får du ha en riktigt skön helg. Okay. Kan inte bli bättre, eller hur? Mm. Springer upp till klassen och berättar det. Bra jobbat Julia! Tack. Snyggt jobbat! Sista julbiljetten. Yes, och då är vi på väg till seminarieskolan Matsal. Ska vi överraska henne i matsalen? Ja, där sitter Alice. Så alla treorna har precis, de har precis gått till matsalen. Satt sig och ska käka. Det är det sista guldbiljetten som ska ut. Sista guldbiljetten, sen har vi alla. Sen har vi alla 10. Alla 10. Vad sa du? Är det någon som titta! Vi får se, har du ett hål i pannan? What? Grattis till finalen! Yay! Där är kameran! Oj! Vad är det? Här inne har du information till mamma och pappa. Akta nu, knäcker lite överallt. Så. Oj, oj! Bra jobbat Alice! Manu, seminarieskolan. Så allesammans, nu har vi alla våra 10 finalister i Skolidol 2018. Så den 5 december avgörs finalen i idrottshallen och då är det mängder av klasser som kommer att vara där och sitta ner och kolla på alla de här finalisterna och heja fram sin skola. Vilken skola är det som ska vinna Skolidol 2018? Det återstår att se. Hoppas att ni har tyckt om den här videon. Ni får gärna gå in och prenumerera på vår YouTube-kanal och smälla till en like här nedanför. Och så hoppas jag att ni får en fortsatt trevlig helg. Nu ser vi fram emot ett härligt höstlov med FIFA-turnering härnäst med både kval och final och sen en massa aktiviteter som händer nästa vecka. Så missa inte höstlovet på Cityidrott. Hoppas vi ses nästa vecka. Ha det fint!